Tjena, tjena! Nu ska vi spela låt nummer 46 som heter Lunka på ur Vi spelar piano. Vi har ju spelat den i C-dur tidigare så här. Men nu ska vi alltså upp till F. Och då får vi ett B för tecken som gör att den här kommer att sänkas från B till Bes. En del säger H och en del säger B. B och Bes är samma sak. Då lägger vi oss här då. Sådär. Den svarta med oss. Då kör vi. 3, 4. A, G, F. A, G, F. G, G, C, Bes. A, G, F. Repristecken. A, G, F. A, G, F. G, G, C, Bes. A, G, F. I vänster hand så är kvinter så här. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Samma sak igen. Nu går lillfingret ner ett steg till E. 1, 2, 3, 4. Och tillbaka. Och så är det repris på det. Ja, då kör vi här. Jag börjar på A här nu då. 3, 4. Lunka på. Lunka på. Vi har lång. Det man kan göra om man är någon annan person med och spelar. Att spela Lilla Snigel. Och det gör man alltså samtidigt som man spelar Lunka på. Det är lite coolt att få in två låtar. Träna på det här nu. Pia Burman säger hej då.